Okej, varmt välkomna, välkomna, välkomna till den här föreläsningen i stresshantering i det gränslösa arbetslivet med Kristin Mellner och anordnad av Sveriges ingenjörer. Vad kul att se att det är så mycket folk här i Polhemsalen. Det är fantastiskt roligt. Jag blir nervös här när jag har ett stora slut, men jag tror det blir alldeles precis lagom. Kul, jättevarmt välkomna. Jag heter Daniel Jarblad och den här föreläsningen kommer att visas idag inte bara här, utan vi finns på 100 arbetsplatser, ungefär drygt, mer än 100 arbetsplatser faktiskt, runt om i Sverige visas den här föreläsningen just nu. Vi har cirka i runda slängar omkring 2000 deltagare och åhörare med oss idag. Fantastiskt roligt. Så att varmt välkomna till er allihopa. Sveriges ingenjörer arbetar för att ingenjörer ska spela en framträdande roll i den framtida arbetsmarknaden. Vi vill öppna samhällets ögon för betydelsen av ingenjörer för vårt samhällets utveckling och tillväxt. Vi vill att ingenjören ska få bästa möjliga förutsättningar också att göra det jobbet då. Och åstadkomma detta. Vi gjorde en undersökning bland våra medlemmar och kom fram till att det fanns en potential bland dem på omkring 20 000 nya teknologidrivna företag baserade på teknologi. Och, men som anställd har man ju och startar ett nytt företag så behöver man samma trygghet som en anställd. Och det måste tillåtas en längre tjänstledighet för att man ska kunna få igång företaget ordentligt. Vi föreslår därför att det ska vara möjligt att ta ett innovationsår som skulle stimulera fler ingenjörer till att förverkliga sina idéer och skapa fler av framtidens företag och jobb. Så det är en av de sakerna som vi arbetar med. Vi arbetar även med frågor rörande jämställdhet, med hälsosamma arbetsplatser, klimatfrågor, ökat teknikintresse hos barnen, de är ju framtida ingenjörer, och utbildning och forskning med mera. Så det är lite grann det vi jobbar med om det är någon som undrar, va? Vårt medlemskap inkluderar då en kostnadsfri inkomstförsäkring. Hur många är det som är medlemmar idag har till och med där? Ja, det är ganska många. Vi har ju då, man enbart har medlemskap i A-kassan, det är bra att känna till det här, så får man klara sig på omkring 14 000 kronor efter skatt i månaden om man blir arbetssökande och hamnar där mellan jobb ett tag. Men med vår inkomstförsäkring så har man då 80% av sin lön upp då till 100 000 kronor istället. Så att du kan fokusera på att hitta nästa jobb istället för att börja ta av sparkapitalet eller börja skära i kostnaderna. Så våra medlemmar får då tillgång också till rådgivning och service i arbetsrättsliga avseenden också. Inklusive exempelvis granskning av våra anställningsavtal så där om man söker jobb och rådgivningen för löneförhandlingen. Och på 5 år så har ungefär var åttonde medlem använt sig av vårt expertstöd inom arbetsrättsliga frågor och sådär. Så det är väl använt och välnyttjat. Vi erbjuder också en mängd service och support avseende karriärfrågor givetvis. Så, exempelvis har vi Sveriges bästa och mest omfattande databas av ingenjörslöner, karriärseminarier har vi också och karriärscoachning, CV-granskning, ingenjörsnätverk och så vidare. Vi har förhandlat fram prisvärda, kvalitativa försäkringar från allt från bilen till sjukvården som bara är tillgängliga för våra medlemmar. Dessutom har ni vårt hårt arbetande lokala förtroendevalda som verkar för att våra arbetsgivare ska erbjuda de allra bästa förutsättningarna för jobbet. Medlemskapet kostar bara 230 kronor per månad och för dig som vill ansöka på medlem idag så kan du använda de här blanketterna som jag delar ut, de här blåa fina blanketterna som finns där ute i folderna och eller så kan man gå in på sverigesingenjörer.se för att ansöka om medlemskap där. Ja, till alla er 145 500 ingenjörer som idag är medlemmar och till de tusentals nya medlemmar som tillkommer varje år
Och till alla er som idag väljer att bli medlemmar så vill jag tacka för att ni bidrar till att skapa ett bättre arbetsliv för ingenjörer. Men också gratulera för att ni gör en investering i en egen trygghet och utveckling. Så välkomna. Så en liten slutlig ändring där då, det är att efter föreläsningen kommer ni att kunna ställa frågor via menti.com. Jag kommer med information om det. Du kommer att få en kod där ni kan med telefonen gå in och ställa eller frågor. Det är enklare än via den Twitter-lösning som vi har jobbat med tidigare. Så det var det jag skulle komma att säga. Hej då! Okej, vi är igång igen. All right, sorry. Så att ni får jättegärna hjälpa mig och välkomna med en varm applåd dagens föreläsare, Kristin Mellner. Vi sätter igång den där också. Välkommen. Varsågod. Så, hallå. Jättekul att få vara här. Spännande och lite nervöst att ni är så många, både här i salen och utanför. Också väldigt roligt att det här ämnet som jag har forskat i ganska länge nu, ganska många år, är så intressant. Det är väldigt aktuellt idag det här med gränslöst arbete, flexibelt arbete och vad det faktiskt innebär, både på gott och ont, och att vi så att säga kan ta vara på möjligheterna och parera riskerna. Så att idag ska jag prata om just det här med gränshantering, livsbalans och hälsa i det moderna arbetslivet. Och pratar vi om det nya arbetslivet så betyder ju inte det att allt gammalt har försvunnit. Mycket har försvunnit, antingen utomlands eller via automatisering, digitalisering. Men givetvis mycket finns också kvar. Så när vi pratar om det nya arbetslivet så handlar det om att det kommer till väldigt mycket nytt. Framförallt då via den här väldigt snabba teknikutvecklingen som då i många avseenden är just gränsöverskridande. Så att allting i hela världen är i stort sett bara ett knapptryck bort. Och det gäller ju både för oss som enskilda individer men också då som arbetsgivare och organisationer. Det finns idag på det sättet inte några begränsningar när det kommer till vare sig nationella eller geografiska gränser eller tidsmässiga gränser heller. Och det här är ju det som också då driver globaliseringen, vilket innebär för företag att man konkurrerar inte bara på en inhemsk marknad eller en europeisk marknad utan med hela världen, där man också har många olika typer av verksamheter i olika länder. Och det här tillsammans driver då upp konkurrensen, så att det kraven i arbetslivet, konkurrensen i arbetslivet har ökat både då för oss som anställda men också för företag som ska stå sig i de här ganska idag täta återkommande konjunkturcyklerna. Så det som händer som arbetsgivare är att man måste bli då väldigt flexibel, och det kan man bli på olika sätt. Beroende på vilken typ av tjänster man pratar om. Så som arbetsgivare kan man både bli flexibel genom att ha väldigt mycket till exempel inhyrda resurser som man kan anpassa efter konjunkturen, och då gäller det ofta ganska perifera uppgifter i företaget. Och sen har man en annan typ av flexibilitet som istället handlar om de som har kärnkompetensen, den typen av personal, ofta de högutbildade i företaget. De får istället någonting som vi kallar flexibilitet via förtroende. Och det är där vi hittar just de som har gränslöst arbete eller möjligheten att jobba väldigt flexibelt. Så det är en speciell kategori på arbetsmarknaden idag. Den här typen av då flexibla sätt att organisera arbetet på leder också till en ökad polarisering i arbetslivet mellan olika typer av arbetsvillkor. Och det kan vara på samma arbetsplats, samma enhet, som man har egentligen väldigt olika arbetsvillkor, där vissa har den här flexibiliteten i utbyte mot förtroende, kan komma och gå lite som de vill, jobba mycket målstyrt och så, där är resultaten som räknas, medan andra ofta då kanske administrativ personal och annat som är mera stödfunktioner behöver vara på arbetsplatsen och
också lättare så att säga kan bli utbytta. Så det är en bild av polariseringen. Och sen har vi förstås digitaliseringen som är enorm. Automatisering pratar vi också om, som jag tyvärr inte kommer hinna gå in på, men det är ju jättespännande i sig. Men man pratar om att över 50% av jobben i Sverige inom en 20-årsperiod kommer försvinna. De kommer att automatiseras. Det tillkommer ju givetvis då nya jobb, och framförallt ingenjörer och dataspecialister spås ju en lysande framtid i den här automatiseringen. Kom en rapport för 2 veckor sedan också från McKinsey som hade kartlagt just Sveriges förutsättningar för, inför den här övergången kan man säga. Och vi har ganska bra möjligheter att klara det här. Om vi satsar mycket på forskning, innovation och annat, så kan vi också ta stora andelar på världsmarknaden och så. Så att det beror mycket på hur man förhåller sig som land, företag till den här utvecklingen, så kan man så att säga få mycket fördelar utav det. Men för att gå in på då moderna tider, så är det ju på något sätt en sorts strömvirvel av den här väldigt snabba teknikutvecklingen som vi alla på olika sätt behöver förhålla oss till. Så att det är förändring är ju egentligen paradoxalt eller trivialt att prata om, för att det är det som är revolution. Saker och ting förändras alltid. Det som händer nu under vår tid är att det går snabbare än någonsin tidigare, som har just med teknikutvecklingen att göra. Så att vi upplever den mycket tydligare nu. Och det gör också att när saker och ting utvecklas så snabbt, så måste man som företag idag hela tiden vara väldigt duktig på att anpassa sig och vara beredd på tillfälliga förändringar och en väldigt hög konstant förändringspress. Man säger att i snitt så omorganiserar man ungefär vartannat år idag i organisationer. Och då vet vi från stressforskningen att det tar ungefär 2 år för anställda att komma tillbaks till ungefär samma produktivitetsnivå som innan. För vi tycker inte om det oförutsägbara, förändringar, att inte ha kontroll. Det ökar stressen som en faktor i sig utöver andra faktorer i arbetet. Så att ungefär när saker och ting börjar sätta sig, då är det dags för nästa förändring i företaget. Så att vi måste på något sätt lära oss hantera den här typen av hög förändringstryck. Och på individnivå så kan det man upplever vara just den här höga kraven på anpassning och flexibilitet. Senast i morse läste jag, tror det var TV3 som har lanserat någonting som heter flexil. Det är ett helt nytt ord. De har kombinerat ordet mobil och flexibel och sagt, är du flexil? Fick jag en liten annons i morse på Facebook. Ja, tänkte jag, kanske är det. Flexil, det är något nytt. Men i alla fall, vi måste vara väldigt flexibla. Och sen har vi det här med att tekniken förstås då möjliggör att vi hela tiden kan vara uppkopplade, nåbara, tillgängliga. Så det är det man mest märker i den här malströmmen av väldigt snabb förändring på individnivå. Och en forskare som jag tycker är väldigt spännande, en tysk som heter Hartmut Rosa, han beskriver det här som att det känns som att vi inte är på väg någonstans, men fortare. Så att det går liksom fortare och fortare och fortare. Och om man jämför sinnebilden för hur arbetslivet såg ut på 1900-talet i industrialismen, så är det just löpande bandet där varje person har en väldigt tydlig station, del i en produktionskedja med ett tydligt mål. Och jag säger inte att det var bättre för de hade ju sin stress och monotoni, men det var ändå en tydlighet. Medan idag skulle jag snarare säga att sinnebilden är löpbandet, där vi liksom står på rad på ett gym med stora speglar och tävlar både mot oss själva och mot varandra och springer fortare och fortare och fortare, för bandet går fortare hela tiden, men vi kommer ingenstans, men vi måste springa fortare för att inte bara ramla av och hamna utanför. Och man kan undra, vart är vi på väg? Alla de här deadlines jag har, dokumentsystemen, allting, alla data, alla uppgifter som ska matas in i system, vart tar det vägen? Vad blev det av det? Så det kan bli ganska otydligt, och det skapar också någon sorts känsla av meningslöshet. Man frågar, vad är poängen? Vilket också då förstås ökar vår stress. Men varför är det då så viktigt att prata om det här med
gränshantering i kontextet av arbetsmiljöhälsa. Vi ser ju idag att den stressrelaterade sjukfrånvaron ökar väldigt mycket. Och det har väldigt mycket att göra med just de här snabba förändringarna. Och det är klart att det ser väldigt olika ut beroende på i vilken bransch och vilket jobb man har. Men det vi ser är att den här gränsöverskridningen som är både en möjlighet men som också kan bli en belastning. Tidigare forskning visar att på individnivå så är det väldigt viktigt för oss att kunna hantera gränserna mellan arbete och privatliv. Eftersom det är någonting som inte är förändrat sen förstås jordbrukssamhället. För då hade man ju ingen skillnad, vad ska vi säga, mellan arbete och privatliv. Men då var man väldigt styrd av dygnets timmar, ljusets timmar och årstiderna. Så man fick en naturlig rytm mellan vila och aktivitet. Under industrialismen så hade man stämpelklockor. Det var väldigt tydliga gränser mellan arbete och privatliv. Och idag luckras det här upp igen. Vilket då ställer ökade krav på oss som individer att kunna hantera det här. Eftersom vi i princip med teknikens hjälp skulle kunna jobba hur mycket som helst, när som helst, var som helst. Det finns inga gränser egentligen. Vi måste bli duktiga på att sätta dem själva. Och det man har sett då i forskningen är att klarar man det här så minskar det stressen, ökar livsbalans, välbefinnande och hälsa och minskar de här stressrelaterade utmattningsproblemen. Och förstås då som arbetsgivare så är det här också positivt, för att individer med en fungerande gränshantering mellan arbete och privatliv har visat på ökat engagemang, bättre produktivitet, men också att man förstås då minskar sin personalomsättning och kostnader för sjukfrånvaro. Så att det här kan bli en win-win om man kan hantera de här frågorna. Och det vi har gjort tidigare i forskningen är att definiera gränslöst arbete i fyra dimensioner skulle man kunna säga. Dels har vi det här flexibiliteten som jag har varit inne på, som handlar mer om just att kunna bestämma själv i ganska hög grad när och var man ska utföra sitt arbete, det vill säga tid och rum. Men sen finns det också en annan aspekt av det som handlar om att man har väldigt stort ansvar, inflytande. Krav kan det faktiskt också upplevas som, i att själv vara den som så att säga både tar initiativ till vad som behöver göras men också ansvarar för, planerar och genomför hela så att säga arbetsprocessen. Tidigare fanns det arbetsbeskrivningar, manualer. Det är ganska ovanligt idag. Idag går liksom jobbet ut på att man får en uppgift, ett mål, och sen går jobbet ut på att se vad som behöver göras och ta sig i mål på bästa sätt. Så det kan ju både upplevas som en typ av empowerment men också krav beroende på om man inte har förutsättningarna för att faktiskt klara av det här stora ansvaret. Det finns idag inte heller jättetydliga hierarkiska så att säga ordningar i organisationer kring vilka som ska jobba med vilka personer, utan det kan man också i ganska hög grad bestämma själv, sina samarbeten och projektgrupper. Och då blir också vår sociala kompetens och förmåga att nätverka väldigt viktigt. Så att vi pratar om ganska individspecifika egenskaper. Det som tidigare var någonting som vi alla delade på en arbetsplats, samma så att säga yttre villkor, blir idag ganska mycket beroende på hur vi också fungerar som individer. Sen är det här ofta också i det vi pratar om, gränslöst arbete, attraktiva jobb. Det är de kunskapsintensiva jobben där man har hög utbildning, där man faktiskt också trivs och tycker om sitt jobb. Så det är hög konkurrens. Så man måste vara anställningsbar, vilket handlar om i vilken grad man kan få ett nytt, liknande, lika bra eller till och med bättre jobb än det man har om man skulle bli av med det man har idag. Och det är förstås via då hög prestation och kontinuerlig kompetensutveckling som man håller sig anställningsbar. Och tittar vi då på det här gränsteoretiska perspektivet som... Ska vi se om den här funkar? Nej, det gör inget. Tittar vi här på det här perspektivet som vi utgår ifrån i forskningen, så är det att individen befinner sig på något sätt i ett gränsland mellan arbete och det som inte är arbete, det vill säga allt annat i livet. Och det finns då personer, aktörer, kunder, klienter, chefer,
familjemedlemmar, vänner som vill ha saker där man har olika typer av åtaganden, men förstås också en egen vilja, önskan om hur de här gränserna ska se ut. Men idag kan vi i högre grad än tidigare befinna oss i en, så att säga, livssfär fysiskt, till exempel på jobbet, medan vi ägnar oss åt någonting som har med privatlivet att göra, via samtal eller uppkoppling eller någonting. Och sen givetvis också att vi kan ägna oss åt mycket jobb fast vi är hemma. Vi kanske kollar jobbmejl när barnen har fotbollsträning och vi ska stå där och heja. Så att vi befinner oss i ett gränsland där vi kan ha mer flexibla och genomträngliga gränser. Och när den här forskningen började så tittade man framförallt på vilken typ av önskade eller föredragna gränser vi har. Vilka gränspreferenser som vi har. Och då finns det liksom de som vill separera arbete och privatliv i väldigt hög grad. De vill liksom hålla ganska vattentäta skott, lämna jobbet på arbetsplatsen helt enkelt när man går hem för dagen. Medan det finns då andra som föredrar ett mer integrerande förhållningssätt där man blandar arbete och privatliv över dagen, över veckan. Så det här var de två tydliga strategierna som man såg tidigt i forskningen. Men det handlar ju inte bara om, kom vi fram till så småningom, hur man vill ha det, utan hur man faktiskt också agerar. Vilken typ av utövat gränsbeteende har vi? Och då hittade man en grupp till, nämligen några som kallas för cyclers eller voliers. Och dels har vi då de här segmenterare som behöver gränser och som jobbar i liksom avgränsade sjok, kan man säga. De kan också till exempel ha skilda mobiler och mejlkonton för att hålla arbete och privatliv åtskilt. Integrerarna, som jag var inne på, de mixar arbete och privatliv. De kollar sina jobbmejl på semestern och så vidare. Men så har vi de här cyclers. De jobbar i berg-dalbanor där de har perioder av intensiv separering, där de kanske till exempel fokuserar jättemycket på jobbet och inte låter någonting i privatlivet, så att säga, komma in eller störa. Ett exempel skulle kunna vara revisorer i deklarationstider. Då är det liksom bara jobb. Eller när man är inne i en viktig deadline. Och sen kan de ha perioder när man tillåter väldigt mycket integrering. Man jobbar hemifrån, man jobbar mindre eller så. Så att det finns den typen av mönster också i hur vi faktiskt beter oss. Och ser vi då på de olika styrkorna och svagheterna med de här olika strategierna, så ser vi att de som föredrar separering och använder sig av det, det positiva med dem är att de är väldigt pålitliga och stabila. De har de liksom sagt en sak en gång, så är det det som gäller. De ruckar inte lätt på saker. Det negativa är förstås att de då kan vara ganska rigida och oflexibla. Och det kan ju bli problematiskt när vi behöver vara så flexibla idag. Integrerarna å andra sidan, på den positiva sidan, så är de väldigt sådär, ja, de klarar av allt. Det liksom finns verkligen inga gränser och de är alltid tillgängliga. Och förstås, det där kan ju slå över så att man blir utmattad och alltid jäktad. Och vi ser liknande mönster hos de här cyclers. De är väldigt engagerade, väldigt flexibla, men det kan bli kaotiskt och utmattat. Och det som det hänger på, beroende på var man hamnar här, det är vilken gränskontroll man har. Vilket har visat sig vara det viktiga egentligen för hur vi klarar av våran gränshantering. Och det är då i vilken grad man själv känner att man kan styra över gränserna mellan sitt arbete och privatliv. Så att vissa har också kallat det psykologisk jobbkontroll. Det vill säga att jag själv känner att jag är den som avgör när, hur mycket, var och hur jag också ska utföra mitt arbete. Att det är jag som, så att säga, styr över min gränsmiljö, skulle man kunna säga. Och det har man sett i forskningen kan kopplas till just minskad stress. Man trivs bättre på jobbet, men också ens relationer fungerar bättre. Privatlivet fungerar bättre. Och när det dyker upp problem så känner man att man också har, man ser fler alternativ. Man har mer resurser att också hantera konflikter och lösa problem. Så det här är ju liksom idealbilden, att om man kan i hög grad själv kontrollera både sin arbets- och sin privata livssituation, så tänker vi oss att liksom vi själva kan organisera hela vårt liv på ett sätt så att
både arbete och privatliv och de krav och våra egna behov också får ihop det till det här berömda livspusslet. Och av någon anledning så är det faktiskt alltid så när man söker på såna här bilder att man hamnar på en strand. Och det tycker jag är jättemysigt. Och man får en drink också. Det är så himla härligt det här nya. Det dessvärre så är inte verkligheten alltid som vi vill att den ska vara. Utan det här sättet att kunna jobba på, få möjligheten, förtroendet att jobba på är ju oerhört uppskattat. Särskilt småbarnsföräldrar säger att det är ju deras verktyg för att få sitt livspussel att gå ihop och för att båda föräldrar till exempel ska kunna jobba. Men det är också ett tveeggat svärd. Man landar ofta under väldigt mycket att göra och tänker så här, hur blev det så här? Jag får ju bestämma allt själv, men ja, då är det väl mitt fel eller jag som inte pallar trycket eller så. Och vi ser också både i våra undersökningar och andra studier att det finns övertidsarbetet ökar väldigt mycket. Ju friare man är i arbetet, desto svårare kan det vara att göra sig fri från arbetet. Så det är en väldigt paradox det här. Och det finns en norsk forskare som har uttryckt det här väldigt väl. Hon kallar det för flexible hours but boundless time demand. Alltså jag är fri, jag är flexibel, men kraven är ju gränslösa. Jobbet tar liksom aldrig slut. Och det här ville vi då studera i Sverige för att se hur ser det ut här hos oss. Så vi gjorde en jättestor enkätundersökning 2013 till 2015 pågick det här projektet. Och det var över 3800 anställda som svarade på den här enkäten. Och det var en väldig blandning av yrken, branscher för att vi ville se vad är gemensamt i det här gränslösa arbetet som inte har att göra med så att säga, vilken typ av jobb man befinner sig i och så. Men jag kan säga att närmare 1500 av dem jobbar då på ett stort telekombolag, så det är mycket ingenjörer i det här materialet. Och våra frågeställningar här var då, vad har vi för gränspreferenser om vi kan bestämma själva? Hur vill vi ha det? Men hur beter vi oss sen? Och varför? Vad är det både i arbetet men också kanske i mig som individ som gör att jag beter mig på ett visst sätt? Och hur samspelar det här? Och hur hänger de här strategierna vi använder oss av ihop sen med vår livsbalans, återhämtning och hälsa? Vi började med ett antal intervjuer, djupintervjuer i det här projektet för att veta vad är det vi ska fråga om. Hur har folk det egentligen? Och de teman som kom upp som var gemensamma var att man pratade väldigt mycket om att nej, men man är ständigt tillgänglig och uppkopplad. Och ju högre position man har så säger man det ingår i jobbet. Men det handlar också om att man kanske jobbar i internationella team, man jobbar globalt. Man kanske är projektledare här i Sverige och så har jag någon som sitter i Los Angeles, någon annan i Singapore, någon tredje i Barcelona. Och de ska jag så att säga projektleda, koordinera. Och då kan det vara så att man behöver så att säga sova med mobilen på nattduksbordet för man kan få ett mejl mitt i natten om någonting som måste lösas när de har sin arbetsdag. Så att man jobbar också med folk i olika tidszoner. Man pratar om att man har en arbetsbelastning som är så hög på dagtid. Framförallt väldigt mycket möten. Så man undrar vad meningen med det är. Man känner att man inte riktigt har tid med sitt egentliga eller riktiga jobb. Utan det är mycket möten. Så att man jobbar ofta vardagskvällar för att hinna. Det är ofta då man känner också att man, antingen kan man fokusera på sitt faktiska arbete. Eller så är det då man som chef kan ta hand om de där 200 mejlen. För det hinner man inte under dagen. Så att vi ser liksom hur arbetet och kraven i arbetet lite grann, vad ska vi säga, spränger tidsgränserna. Och mycket handlar det här om att de uppgifter som tillkommer också i takt med teknikutvecklingen, nya dokumentationssystem, alla liksom kringuppgifter som vi egentligen kanske känner att det här är inte mitt jobb, men det ska ändå göras. Och det måste göras nu och det är bråttom och fort ska det gå och alla ska ha svar direkt. Då blir det på något sätt som att det räknas ju inte in, men det tar ju tid. Så vi har sett studier bland annat läkare. De sitter i snitt 2 timmar över varje dag för att liksom hantera olika såna administrativa system och dokumentationssystem. Och tycker ju förstås inte att det är egentligen deras jobb, men det måste göras.
Man beskriver en situation som att allt flyter, där det blir då väldigt mycket upp till en själv som individ att ta det man behöver, ofta då i termer av tid. Så här blir en väldigt tydlig bild av hur våra olika personlighetsskillnader spelar in, hur duktiga vi är på, så att säga, ta det vi behöver för att klara av jobbet. Så här har vi bara några citat ifrån de här intervjuerna som visar hur vi kan förhålla oss väldigt olika till i stort sett samma typer av yttre villkor. Så en person säger, just möjligheten att ta med sig jobbet i telefonen, man har det ständigt surrande bredvid sig, det är väl det som gör att man känner att man är på jobbet hela tiden. Och någon annan säger, om jag går tidigare från jobbet för att ta igen arbete hemma sen, så är det så lätt att fastna. Det blir aldrig bara de där 30 minuterna jag gick tidigare, det blir 2,5 timme. Nej, jag jobbar verkligen dygnet runt. Det gick upp för mig att så här kan man ju inte leva. Jag är alltid tillgänglig på telefon. Jag svarar i princip jämt, även på semestern. Och jag tittar på tv och jobbar samtidigt. Nej, förresten, jag lyssnar på tv. Jag tror att jag lever mitt jobb. Jag har en mental måttstock för hur mycket arbete tar av mitt privatliv och ser till att ta tillbaka det. Så vissa har en väldigt medveten, nästan instrumentell syn på det här. Jag kan jobba mycket, men sen tar jag tillbaka det. Det är ingen som säger det till mig. Min chef kanske inte ens vet hur mycket jag jobbar. Eller vi kanske inte ens sitter på samma ställe eller i samma land. Måste jag liksom lösa själv. Medan andra kan ha jättesvårt för det här. Och själva enkätresultaten visar att man jobbar i snitt 5 timmar över per vecka. Och det blir ju ganska mycket på ett år. Och det är också så att de flesta har förhandlat bort rätten till övertidsersättning så att man har oreglerad eller sån här förtroendearbetstid. Och vi ser också ett högt samband mellan att ha oreglerad arbetstid och att man jobbar över mycket. Så det bekräftar även det här projektet, det som vi har sett i annan forskning. När vi då frågar om varför man jobbar över, så är det övervägande mitt eget initiativ. Så det visar också den här individualiseringen i arbetslivet som vi ser idag. Det är liksom upp till mig. Det är ingen som tvingar mig. Det är inte beordrad övertid. Utan det är någonting som jag behöver göra för att klara av mitt jobb. Och vi frågade också då, det här var ju 2013, om det här med tillgänglighet. Det var ju då det liksom började komma på allvar. Och vi såg att det var bara en 6% ungefär som sa att man hade någon form av diskussioner eller överenskommelser kring det här på sin arbetsplats. Medan då 26-31% säger att det mycket ofta eller ofta är viktigt att de är tillgängliga i arbetsfrågor på fritiden. Så det är ett stort glapp här. Och det här är ju vad vi har frågat. Det är inte liksom heller då kanske att chefen säger så här, du förväntas vara tillgänglig 24/7. Man har inte pratat om de här frågorna, men man upplever att jo, men det är viktigt. Och det som psykologisk forskning visar, det är att när någonting är möjligt, i det här fallet tekniskt möjligt, så tror vi människor lätt att då är det det som förväntas av oss. Så det blir lätt normen. Och det är därför det är så viktigt att liksom reflektera och diskutera kring de här sakerna, så att vi inte skapar en kultur där vi, så att säga, stressar varandra i onödan, utan bara när vi verkligen behöver vara tillgängliga, när det verkligen är någonting som måste hanteras nu. Och just det här med hur tillgänglig man är på fritiden ställde vi frågor om hur ofta man kollar sin jobbmail i sin smartphone. Och här är då de som har svarat ofta. Och då säger vi 31% gör det ofta då på resor till och från jobbet, 29% på vardagskvällar, till exempel reklampauser framför tvn, 15% det sista man gör när man går och lägger sig, 28% på helgerna, 16% på semestern. Och det är väldigt höga samband mellan de här frågorna, så det är ett beteendemönster som man har som individ när det kommer till möjligheten att vara hela tiden nåbar, tillgänglig. Och så har vi också frågat i vilken mån man sätter gränser både för sig själv och andra när det kommer till just hur mycket man kollar sina mejl, hur tillgänglig man är, hur mycket man svarar. Och då är det ganska ovanligt. Men vi såg i intervjuerna att det är en väldigt viktig, så att säga, gränskompetens att sätta den typen av gränser. Men 59% sätter inte några tidsgränser för sitt jobbmejlande på vardagskvällar, och 64% gör inte heller det på helgerna. Och det här bekräftas också av annan internationell forskning. Det här är faktiskt från, vad var det ifrån?
Korea, Sydkorea. Det första jag gör är antagligen att kolla mina mejl så fort jag vaknar. Sen har jag kollar jag en gång till medan jag reser till jobbet. Och sen när jag kommer till jobbet. Och när jag väl är hemma så har jag ett andra skift efter att min son somnat fram till ganska sent på kvällen. Och det här ser vi internationellt. Det är inte typiskt svenskt. Och det här kan ju hänga ihop med att man vill jobba så här. Man kanske är en integrerare, eller vad säger ni? Mm, då ser vi att det är faktiskt över 2000 personer i det här materialet som i hög grad vill hålla arbete och privatliv åtskilt. Det är deras preferens. Medan drygt 500 har ett integrerande förhållningssätt och vill mixa och blanda i väldigt hög grad. Och då är det ju 1200 som vi inte har kunnat hitta i de här två kategorierna, och det är för att vi visste inte att den här andra gruppen fanns, de här cyklikerna. Så det kan ju vara dem. Så nu blir jag så nyfiken på att göra om den här studien och se om vi liksom hittar någon kombination där, så se på den gruppen. Men det här var det som vi såg då i det här materialet. Så vi har delat upp dem i de här tydliga grupperna för att också kunna jämföra. Och då ser vi att det är fler då utav de som föredrar separering som också tycker att de har en hög gränskontroll, 76% mot 69% av integrerarna. Det är däremot bara bland de som föredrar separering som vi ser en könsskillnad i det här med gränskontroll. Då visar det sig att det är klart fler män som föredrar separering och som tycker att de har en hög gränskontroll. Och då börjar vi gräva ytterligare i de där siffrorna. Och så ser vi att det är bara i den gruppen vi hittar kvinnor som jobbar deltid på pappret. Sen när vi frågar om hur mycket deras faktiska veckoarbetstid är, så jobbar de lika mycket som alla andra. Så då är det klart att man kanske inte tycker att man har en fungerande gränskontroll när man kanske har gått ner i tid för att man vill kunna hålla de här tydliga gränserna. Så funkar inte det ändå. Det som är positivt med det här är att det visar sig att det spelar ingen roll vilken typ av gränspreferens man har när det kommer till vad som är viktigt för att ha en fungerande gränskontroll. Då är det samma saker som gäller. Ledarskapet i organisationen så handlar om att man får socialt stöd när man stöter på problem i arbetet. Framförallt från närmaste chef men också kollegor. Men också att man får tydlig återkoppling på sitt utförda arbete och att det finns tydliga mål vart man är på väg. Så det är tre ganska tydliga faktorer som är viktiga. Och på individnivå så har vi ett flertal egenskaper som vi kallar just gränskompetens. Och det handlar om att man själv tycker att man kan avgöra när man är färdig med sina uppgifter. Att man har god förmåga att själv bedöma det. Men också att man tycker att man har lätt för att jobba självständigt och organisera både sitt arbete och sin dag på ett effektivt sätt. Så det skulle man kunna kalla nästan sådana här metakognitiva förmågor. Man är duktig på att prioritera, sortera, sålla, avgöra själv. Men också att man har lätt för att säga nej och sätta gränser ingår där. Och när det kommer till livsbalans och den här typen av gränshantering så har vi också gjort liknande uppdelning mellan de här strategierna, separering, integrering och kontroll. Och så har vi valt ut de som har svarat att de mycket ofta är nöjda med sin livsbalans, de som ligger högst upp i skalan. Och livsbalans, det kan man mäta på en mängd olika sätt. OECD 2013 definierade livsbalans som en nyckelfaktor för människors hälsa och välbefinnande. Och pratade då om att det ska vara en jämn fördelning av tid mellan arbete och fritid bland heltidsarbetande. I forskningen lägger vi ofta in också att man ska ha energi kvar efter arbetsdagen och annat. Så det, eller konflikt mellan arbete och privatliv är ett annat sånt mått. Här har vi bara frågat hur ofta man är nöjd med sin livsbalans och valt ut dem som då säger att de är mycket ofta nöjda. Och då ser vi samma mönster som tidigare. Det är framförallt män som föredrar och klarar av separeringsstrategin som mycket ofta är nöjda, 52%. Medan då knappt 29% bland kvinnorna i den gruppen. Det är mycket färre bland integrerarna trots att de, om vi bara tittar på de som ändå tycker att de klarar av den här strategin och har hög kontroll, så är de inte i lika hög grad mycket ofta nöjda med sin livsbalans. Så att den strategin är svårare att klara av.
Och när vi då tittar på vad det är i både arbetet men på individnivå som hänger ihop med både livsbalans och att man jobbar väldigt gränslöst, väldigt utspritt i tid och rum, så ser vi en mängd faktorer i arbetet. Man säger att jobbet, ja, det innebär höga mentala krav, men också att man har väldigt mycket att göra. Att man är väldigt styrd av tid och resultatredovisningar. Man kanske har lågt inflytande över viktiga beslut som ändå rör ens jobb. Och det är de här förväntningarna på tillgänglighet på fritiden som är höga. Och sen är det som också var viktigt för vår gränskontroll. Socialt stöd, återkoppling, tydliga mål. Har jag det så har jag bättre livsbalans, jobbar inte så spretigt och har hög gränskontroll. Har jag inte det så är det lätt att liksom, ja, allting flyter. På individnivå ser vi just det här beteendemönstret i relation till att kolla sina jobbmejl i tid och otid, och att det sker så att säga mycket övergångar från arbete till privatlivet. Där har vi också tittat på att det kan ju gå övergångar från privatlivet in i arbetet. Och det är ingen skillnad, det är på samma nivå. Men det är bara när jobbet kommer in i mitt privatliv som det påverkar min livsbalans negativt. Och det visar även andra internationella studier. Och sen är den här förmågan till gränskompetens, att sätta sina egna gränser, att kunna prioritera, jobba självständigt och gränskontroll. Och hur hänger det här sen ihop om man kombinerar faktorer i arbetet och privata personliga egenskaper? Då ser vi att har jag en preferens för integrering, så hänger det visserligen ihop med att jag jobbar väldigt mycket eller kollar mina jobbmejl väldigt mycket på fritiden. Det vill säga jag sätter inte gränser. Och även en låg gränskontroll och mycket konflikt mellan arbete och privatliv. Men, nu har jag inte lagt in några siffror här, men det är framförallt de här upplevda kraven på tillgänglighet som påverkar i mycket högre grad. Så även om mina liksom egna integreringspreferenser spelar roll för mitt beteende, så är det i mycket högre grad de förväntningarna som jag känner på mig i arbetet som hänger ihop med mitt beteende och min gränskontroll och att jag upplever den här konflikten. Och sen har vi också tittat på en annan modell när det kommer till just att jobba anytime, anywhere. För man pratar i forskningen om, man kallar den här typen av sätt att jobba för anytime, anywhere workforce. Och det är när man kan ligga på den där surfbrädan och både liksom ha semester och kolla jobbmejl samtidigt och vara härlig. Så ser vi att har man den typen av väldigt liksom fragmenterat eller splittrat arbetsmönster, man jobbar dagtid, vardagskvällar, helger, semestrar, då hänger det förstås ofta ihop med att man också jobbar mycket. Man har hög veckoarbetstid. Men man jobbar också i väldigt hög grad överallt, var som helst. För man kollar sina mejl på bussen, i kön. Man liksom är lite effektiv i en reklampaus och så vidare. Så att det blir ett sånt mönster. Men det är framförallt den här tidsaspekten som hänger ihop med någonting väldigt viktigt inom forskningen som vi kallar för switching off. Eller psychological detachment. Och det handlar om i vilken grad man kan släppa tankar på jobbet och kraven i jobbet när man väl är ledig. Och det här handlar inte om att liksom, jag får inte tänka på mitt jobb när jag är ledig, men om jag gillar mitt jobb då? Det handlar om att kunna släppa kraven. Släppa liksom, skrev jag den där? Nej, men just det, jag ska göra det här. Det där som bara ligger och mal. Kan man det, då har man mindre sömnproblem än andra, även om man kanske jobbar väldigt mycket. Så det vi ser är att det är liksom den här framförallt tidsmässiga aspekten av det gränslösa arbetet som hänger ihop med att det kan vara väldigt svårt att släppa jobbet när man väl är ledig, som kopplar till sömnproblem. Sömnproblem är sen i sin tur inkörsporten till både bristande återhämtning, vilket är frågor som är testade mot kortisol, stresshormonet, och en mängd olika hälsobesvär. Så man skulle kunna säga som att det här med switching off är själva kopplingsmekanismen mellan gränslöst arbete och sömnproblem. Sömnproblemen är sen inkörsporten till ohälsa. Vi ser att kvinnor i högre grad än män jobbar så här flexibelt, utspritt. Och det visar annan forskning också, att kvinnor i högre grad än män använder flexibla arbetslösningar för att få ihop sitt livspussel. Kvinnor har också svårare att släppa jobbet mentalt när de väl är lediga.
Det finns jättespännande labbforskning som visar att att liksom aktivera tankar på jobbet innan man går och lägger sig precis. Man tänker, kan känna så här, men om jag bara kollar mina mejl innan jag somnar och vet att jag inte har något i mejlboxen, då kan jag slappna av sen. Och det visar sig vara en myt. Psykologiskt sett så kanske det känns bra, men det stresssystemen aktiveras. Och det tar sedan flera timmar efter att man har somnat innan stresssystemen går ner till basnivå. Och det är då vårt immunförsvar jobbar. Det är då våra energidepåer fylls. Så det är verkligen det här att aktivera sina stresssystem av på eller ha dem på för länge som blir väldigt skadligt. För vi får inte den här vilan och återhämtningen som är så viktig. Och den kan se ut både passiv vila, ligga i en hängmatta, titta upp på himlen, eller aktiv vila. Det kan vara liksom sånt som vi gillar, sjunga i kör, gå i naturen, dansa. Bara att det inte är kopplat till krav, prestation, leverans, utan bara lust. Och tittar vi sen på hur det här med då gränshantering och tillgänglighet hänger ihop med ifall vi kan släppa tankar på jobbet eller inte, så ser vi just samma faktorer som tidigare. Det är att jobba vardagskvällar, kolla sina jobbmejl på fritiden i hög grad, men också de här höga förväntningarna på tillgänglighet och låg gränskontroll som gör att vi faktiskt inte kan släppa jobbet mentalt. Och det visar också annan internationell forskning hur viktigt det här är. Så man säger att de som kan switch off, de mår bättre, de har högre psykiskt välbefinnande. De presterar bättre på jobbet. Både liksom enklare uppgifter men också svåra problemlösningsuppgifter. De är mindre trötta och mer kreativa. Och när det är väldigt stressigt på jobbet så hanterar de det bättre. Och det är framförallt det här man har sett att det här att man integrerar i väldigt hög grad, det påverkar sömnen genom just att man har svårt att switch off. Och det kopplar just till det här med hur vi sätter gränser, framförallt när det kommer till vår tillgänglighet, nåbarhet. Hur vi liksom är uppkopplade till jobbet på fritiden, framförallt kvällstid, och det påverkar om vi kan återhämta oss eller inte. Och det man har sett är att det finns en feedback loop över tid, så att när vi liksom inte kan släppa jobbet mentalt fast vi är lediga, då blir vi över tid utmattade. Och när vi är utmattade, då kan vi absolut inte släppa tankarna och kraven, så det blir en väldigt nedåtgående spiral. Så de slutsatserna som man kan dra om det här då nya arbetslivet, gränslöst arbete, flexibelt arbete, det är att som integrerare jobbar man mer, har lägre gränskontroll och sämre livsbalans. Och där pratar vissa forskare till och med om att livsbalans, det behöver vi idag definiera om till välfungerande gränshantering. Det är det handlar om. Och sätter vi inte de gränser vi behöver för oss själva, men också tydligt kommunikation med andra, då blir det inte liksom det här härliga anytime, anywhere, utan då riskerar man istället att jobba all the time, everywhere. Och det är självklart inte tekniken i sig som är problemet, utan det är ju hur vi hanterar den. Och då visar det sig att det är liksom kraven i arbetet som påverkar vårt beteende i väldigt hög grad. Så att det här med gränshantering, det är ju någonting som påverkas väldigt starkt utav organisationskultur och den typen av normer som vi har på våra arbetsplatser. För har vi inte den typen utav liksom acceptans eller överenskommelser, så hänger det ihop med istället att vi riskerar att jobba väldigt mycket. Vi får inte den tiden vi behöver för vila och återhämtning, som vi också har rätt till, arbetsfri fritid. Och det är det som gör att vi är i förhöjd stress som till slut leder till ohälsa. Så för att inte hamna här, för det är ju jättetråkigt, så behöver vi tänka på några saker. Och det är på organisationsnivå. Det är väldigt tydligt att det räcker liksom inte att anställda bara kan bestämma när och var de ska jobba om man faktiskt inte också kan påverka sitt arbete reellt. Att man måste ha inflytande över saker som faktiskt rör mitt arbete, viktiga saker i mitt arbete. Men också väldigt tydliga mål, återkoppling, socialt stöd. Det blir på något sätt de nya gränserna som gör att jag vet hur jag så att säga ligger till. Men också att man faktiskt organiserar arbetet så att det är möjligt att hinna med på ordinarie arbetstid.
så att man inte hela tiden behöver gå utöver sina tidsgränser för att klara jobbet. Och sen kan det vara viktigt att man diskuterar vilken typ av normer har vi här? Varför ser de ut som de gör? Vad är avgörande när det kommer till tillgänglighet för verksamhetens behov? Men vad är också rimligt och vad har vi rätt till när det kommer till anställdas behov av just den här arbetsfria fritiden? Och i medarbetarsamtal tycker jag att det är viktigt som chef att man också tar upp frågor om vad som främjar eller hindrar anställdas gränshantering och gränskontroll, så att man också kan stötta på det sätt som behövs i arbetet. På individnivå är viktiga verktyg för gränskontroll att man blir mer medveten om hur ser relationen med min mobil ut egentligen. Man kanske behöver göra mer medvetna val så att man inte bara är tillgänglig på autopilot utan också själv är den som bestämmer när ska jag vara tillgänglig och inte. Man kan behöva bli bättre på en proaktiv gränshantering som handlar om just att man lyfter problem, man säger ifrån om man har för mycket att göra och sin gränskompetens där man liksom organiserar sitt arbete effektivt. För att det här ska funka på individnivå så behöver ju det vara också möjligt och tillåtet i organisationen. Så att det som idag mycket blir liksom en individfråga, ett individproblem där man själv kanske känner att man inte klarar av det här på ett bra sätt, så handlar det om att ska jag själv som individ kunna ta mitt ansvar så måste det också finnas stöd och möjlighet för det i organisationen. Så det är verkligen en ömsesidig relation. Så det var det jag skulle säga innan vi går in på frågor. Tack! Ska jag ta på min mick också? Jättebra. Kan vi klicka fram till nästa bild där också, tror jag. Mm. Så att vi ser där, ja, precis. Jag vill bara jättesnabbt också säga en jättebra sak att ta med mig det här. Kolla inte mejlen innan du ska sova. Nej. Eller innan du ska hålla ett föredrag. Ja. Eller innan du ska hålla ett föredrag, ja, precis. Min fru gör det jämt. Ja. Nu vet jag ska komma hem och säga till henne. Du får titta säga på den här till videon. Henne att gör man så, då hänger den här work-family-konfliktsmockan lätt i luften. Det är jättedåligt för stämningen hemma. Precis. Gör inte det. Jättebra. Tack för det tipset. Det tar jag med mig. Jag vet att det finns vissa som behöver avvika nu för att komma tillbaka till jobbet eller sådär. Och så att för att främja de här gränserna så är det helt okej. Okay. Men vi tänkte att vi ska ta några jättespännande frågor. Och jag har ett par frågor också. Men ni får jättegärna hålla fram era smarta telefoner ifall ni har en sån. Och sen så finns det då menti.com man går in på. Och då kan man, om man vill ställa frågor till Kristin, så kan man då fylla i 63 19 83. Där, då kommer man till så kan man en litet formulär, då kan man skriva en fråga och skicka in den. Och så kommer vi att ta upp den här. Men jag tänkte att jag ska lämna den här bilden på bara en minut så ni hinner notera de här koderna. Sen när ni väl vill utvärdera det här, som jag hoppas att ni vill skicka med oss lite tankar, då är det samma menti.com och där är det 59 59 29. Så att gärna notera det så att ni kan göra det. Men innan jag byter bild och bara titta på om det börjar komma in några frågor och sådär, så har jag lite självfunderingar. Jag tycker att sånt här är fantastiskt intressant och jätteintressant att höra de här reflektionerna också från forskning och så. Och på tal om forskning så är du filosofie doktor vid psykologiska institutionen vid Stockholms universitet. Jag tror inte vi nämnde det, men det var bra att veta om. Mm. Jag är en riktig forskare. Ja, precis. Hon har inte suttit hemma på sin kammare och hittat på det här själv. Du kanske suttit hemma på din kammare, men då liksom finns en koppling till Stockholms universitet. Jag jobbar mycket hemma i för sig. Ja, precis. Det är det jag tänkte. Nej, men visst. Och det jag tänkte på lite grann var, du pratar mycket om att man jobbar med, det sväller liksom över lite grann, det känns det som, arbetet ut i privatlivet mycket i den här situationen. Och det kan ju vara positivt, liksom, men ofta så kanske det är så att det blir som en jäsande deg som far över kanterna snarare. Mm. Där tänkte jag liksom, vad din tanke är, eller om du har så att säga någon reflektion över det. Jag förstår, det kanske inte är det centrala i din forskning, men om du tror att det handlar om att folk jobbar mer
istället för att jobba smartare, att det blir liksom en slags genväg för så här, ja, men istället för att man håller sig inom de här ramarna och så hittar man nya smarta lösningar att jobba på andra sätt, så blir det att det sväller ut istället och så jobbar man mer istället för att hitta smarta lösningar, att det blir kan det vara så, eller tror du jag tänker fel här? Ja, jag skulle nog säga att det snarare är så kanske när det kommer till arbetsorganisationen, att man på arbetsplatser inte, man omorganiserar mycket, men mycket av liksom sätten att jobba på rent i strukturen, där kan man nog behöva liksom göra saker smartare, mer effektivt. Men på individnivå så handlar det ju mycket om att man har mycket att göra. Man har en väldigt hög belastning, både kvantitativt men också kvalitativt. Det är ganska svåra jobb det här handlar om, som hela tiden också kräver mer än vad som kanske från början var planerat. Jag vet en man jag intervjuade som var projektledare som sa att ja, men man kanske har ett projekt med en planering att det ska ta 200 timmar. Och så tar det 500 timmar och det går ju liksom inte att ändra för projektet är kung. Så att det är ofta det här att det förändras under tidens gång och då har man liksom inte marginaler för det. För man kanske jobbar i flera parallella projekt. Så jag skulle snarare säga att vi har en väldigt hög arbetsbelastning idag i arbetslivet. Så att det som behövs är mer luft och marginaler i strukturen, i organisationen. Och idag får så att säga fritiden vara de marginalerna? Ja, skulle jag säga. Yes, jättespännande. Vi ska klicka fram den här. Det är lite speciellt det här. Jag ska ta fram den sidan. Sen vi kommer in. Vad spännande. Då kom in frågor. Oj, massa här. Frågor. Nu ser man inte dem. Nej. Här. Nu ska vi se. Se om vi kan vara tekniker kan hjälpa. Den här oss. Bilden är annars väldigt skön. Men du kan ju ta de här frågorna. Ja, du ser ju dem där. Nu ska vi se. Välja och vraka. Välja och vraka. Vill du att jag ska läsa frågan åt dig? Eller vill det kommer ju upp. Oj, det här är jobbigt. Nu kommer upp en massa nya frågor. På vilket sätt lever du som du lär? Ja. Jag var lite skarp i tonen mot dig när du ringde mig fredags eftermiddag sent och ville ha min presentation. Ja, just det. Då levde jag som jag lärde och sa, det går inte. Nej, just den det. Det går inte. Det kan jag inte göra på fredag eftermiddag. Swap bara sådär. Nej, men att jag försöker ju, fast det är svårt, inte jobba kvällar och helger och så. Vilket är inte alltid lätt när man också gillar sitt jobb väldigt mycket. Men jag lär mig mycket av det här och försöker själv liksom. Ibland försöker jag också inte läsa mejlen på semestern, men då får jag liksom att ska jag ha 500 mejl när jag kommer tillbaks, eller hur ska jag får liksom det blir jobbigt hur jag än gör. Det kan man säkert känna igen sig. För lite marginaler helt enkelt. Ja, man måste ha marginaler. Vad kan man själv göra för att bli bättre på att switcha off? Ja, det finns jättemycket forskning om det. Dels är ju det här med att, som jag var inne på, ägna sig åt fritidsaktiviteter. Inte för att man liksom så här, nu måste jag gå och träna också. Då blir det ett krav, utan det ska vara kul. Man ska må bra. Det ska vara liksom allt ifrån friluftsliv till sjunga i kör till vad det nu kan vara man gillar. Välgörenhet har visat sig också någonting som man mår bra av, att liksom inte tänka på sig själv, på andra. Så det finns både aktiv och passiv vila kan man säga, så att man switchar av. Mindfulness har visat sig, för det var en fråga här, liksom finns det, påverkar mindfulness? Just nu håller jag på med ett annat forskningsprojekt om just mindfulness träning bland ledare. Det visar jättestarka effekter på just switch off, som sen har effekter på att man sätter gränser och man är mer återhämtad. Men hur länge behöver man göra? För det, man får ju, det finns ju olika sådana här. Ja. Nej, men det är 8 veckors, liksom. Det är 8 veckors program och då har vi följt upp ett halvår senare och då är de effekterna kvar mot att man fortsätter i alla fall ett par gånger i månaden. Så det är som att träna vilken muskel som helst. Just. Det måste ju liksom upprätthållas. Men jag vill vara noga med att säga att vi ska inte liksom lösa för hög arbetsbelastning med att liksom gå kurser i och lära oss andas djupt eller räkna till 10 eller så. Ja, men däremot så ser jag att det är jätteviktiga verktyg som kan stötta på individnivå, så att man inte liksom går in i en egen stressloop, utan liksom
så att säga, landar lite och får perspektiv och kanske inte tar saker så allvarligt. Men att man måste fortfarande liksom jobba med de här frågorna med arbetsmiljö. Mm. Som man, men sen då, vad står det här? Hur kan organisationen stötta möjliggöra det här med gränshantering? Mm. Det är ju det här med väldigt tydliga normer kring liksom att man som chef inte mejlar sina medarbetare kvällar eller söndag kväll eller fredag kväll och säger liksom, kan du titta på det här till mötet imorgon bitti? Så att det är ju inte vad man säger utan hur man själv beter sig som chef som blir normen. Mm. Så att det är väldigt viktigt att man faktiskt inte hör av sig till varann. Man kan också införa en typ av, vad ska vi säga, rutiner, riktlinjer för när det dyker upp någonting som verkligen är akut, vilket kanske inte är jätteofta egentligen. Mm. Då har jag träffat företagare där chefen kanske skickar ett sms till just då den person det berör, där det står akut. Och då vet jag att nu behöver jag gå in och kolla min mail, annars kan jag bara släppa det. Just det. Andra har infört system där man som chef kanske liksom har, vad ska vi säga, roterande tillgänglighetsskift. Mm. Så att man inte själv ska behöva liksom vara den som hanterar allt. Så att någon utav cheferna kan på helger, till exempel om man är en global verksamhet, vara den som är tillgänglig för alla så att de andra kan vila. Och så har man liksom ett par sådana helger per år. Så att det finns olika typer av sätt. Ja, jag tänkte på det här med, när du är inne på hur arbetsgivare och organisationer jobbar och så. Så har du det här också med att du pratar om att om någonting blir tekniskt möjligt så förväntas det bli, det blir en norm. Liksom. Mm. Och det är ju någonting som också ha med sig liksom när man jobbar med utveckling av teknik och såna saker. Ja, men vi gör det här möjligt. Ja, men det är bara möjligt. Man måste ju inte göra det för sakens skull. Va? Men tycker att liksom arbetsgivare borde jobba mer med att så här, tekniskt strypa såna här saker och tänka mer på vad man otillgänglig gör mer än vad bara tillgänglig gör. Och sen så, ja, men det löser man ju. Nej, det är en intressant fråga, för att vi ställde frågor om det i det här forskningsprojektet, och då var det 1% vars arbetsgivare hade liksom installerat den typen av tekniska lösningar så att mail inte gick ut efter 6 på kvällen och helger och så. Det var bara 1%. Och så frågade vi, hur skulle det påverka dig positivt eller negativt? Och då var det ungefär 50-50. Vissa tyckte så här, det vore jättebra, och andra tyckte så här, men då skulle jag bli mer stressad. Och det hänger antagligen ihop med just vilka preferenser man har. Så att det handlar nog mer, tror jag, återigen om tydlighet när det gäller vilka förväntningar som finns. Framförallt när man inte förväntas vara tillgänglig. Typ miss i nassen, eller på jul, eller något annat. Eller på semestern, jättebra om man inte behöver vara det. Men också att man sen lever som man lär, och framförallt återigen, arbetsbelastning som ska vara möjlig inom ramen av sin faktiskt avtalad arbetstid. Mm. Och sen det här med tydliga mål, tydlig återkoppling, stöd när man behöver för att lösa vissa problem i jobbet. Så att man liksom håller sig inom de gränserna. Då kan man ju liksom integrera på sina egna villkor så att man kan vara just flexibel, och att det är ömsesidig flexibilitet för både arbetsgivare och arbetstagare. Men att förutsättningarna för att då det ska vara på mina villkor är viktigt. Och då har det att göra med de här faktorerna, med arbetsbelastning och sen väldigt mycket tydlighet. Mm. Jag ska säga också det, att om det är någon som vill ta en fråga live muntligen här i salen, så har vi också en mic borta, så då går det bra att vifta också. Bara så vi har sagt det. Mm. Och då har vi en... Någon fråga här, om man har väldigt kul i sitt arbete, är man ändå i riskzonen för att bli utbränd? Ja, tyvärr. Usch, vad tråkigt att behöva vara sån här grinolle nu. Men det är faktiskt så. Hur kul vi än har så behöver vi vila. För att det spännande med kroppen är att den reagerar likadant med stress på vad den är. Så är någonting jättekul så blir kroppen stressad. Springer jag liksom jättefort eller dansar jättemycket eller bara hoppar högt så blir kroppen stressad. Så att den gör liksom ingen skillnad. Så det viktiga är det här med vila och återhämtning. Frågar du vilken liksom elitidrottare som helst, så vet ju de liksom att de skulle aldrig kunna prestera som de gör om de bara tränade oavbrutet. För det är under vilan som kroppen bygger
muskler. Det är också under vilan som liksom vårt psyke återhämtar sig, som vårt immunförsvar jobbar. Så att det är jätteviktigt. Det betyder inte att det är farligt att stressa. Vi blir ju ganska liksom alerta. Det är lite som så här olja i maskineriet. Det är bra liksom. Men det är den här, vi kör inte en bil på liksom en växel. Eller hur? Vi anpassar den hela tiden. Och det är samma sak som vi behöver göra med vårat av och på. Aktivitet, vila. Aktivitet, vila. En fråga som jag funderar på, om jag får sticka in det också. Det känns som att det har varit en ganska kulturellt coolt, om man säger så. Att det här med att jobba överallt, de här bilderna liksom på stranden, och man sitter där, och det känns så attraktivt. Men ju mer personer arbetar så, eller liksom, ju mer tror jag att folk börjar känna att det är inte så himla romantiskt i alla avseenden, kanske. På vissa sätt bra, på andra sätt är det. Är det. Tror du att det kommer någon form av kulturell motreaktion på det här? Liksom? Ser du någonting sånt framför dig framöver, där man liksom säger med att nej, men jag vill söka jobb där liksom 9-5, och liksom för arbetsgivare bara, ja, men vi har stämpelklocka här, och man, hurra, där vill jag jobba liksom. Nej, men just det här med att kunna jobba flexibelt är som sagt väldigt uppskattat, och det möjliggör ju liksom otroligt mycket annat i ens liv, så att man själv kan styra. Men Norge till exempel, kommer det här mer och mer med arbetsgivare där det står så här, i reklam för arbetsgivare, att här har vi tydliga gränser mellan arbete och privatliv. Här kan du kombinera arbete och familjeliv utan att liksom, ja. Så att det kommer nog mera som attraktiva arbetsgivare att man ska ha en arbetssituation som gör att man faktiskt också har sin fritid arbetsfri. Sen om man liksom tycker så att nej, jag åker ut på landet och jobbar på fredag. Ja. Det är egentligen en annan fråga. Så det handlar mycket mer om vad menar vi med flexibilitet. Men som en internationell forskare som också är inom det här området, hon säger det, vi måste börja diskutera vad menar vi med liksom heltid. Är det antalet timmar, eller är det liksom att vi är på jobbet, eller vad är liksom, vad menar vi med det? Absolut. Eftersom vi jobbar på ett annat sätt. Så vi har på något sätt, vi har kvar ett gammalt system, men ett nytt, men har inte bestämt liksom vilket som ska gälla och vad som ska gälla då. Så vi är någon sorts övergångstid, skulle jag säga. Press och stress. Ibland är det kanske mindre tidspress och mer press på grund av många bollar i luften. Upplevd stress, hur tänker du? Ja. Upplevd stress är ju det som stressar oss. Eftersom våra fysiologiska stressresponser triggas av våra kognitiva filter. Så att det jag upplever och tolkar är det som avgör om jag blir stressad eller inte. Vilket gör att det är bara saker som är viktiga för mig som stressar mig. Vilket gör att det kan vara väldigt olika saker som vi blir stressade av, för att vi värderar olika saker, vi har olika mål. Men stress är ju egentligen som definition en obalans mellan de förväntningar, krav som finns i omgivningen och hur jag upplever att jag faktiskt ska klara av det. Så den typen av obalans mellan krav och resurser är det som triggar en stressrespons. Så det är därför när vissa frågar då, ja, men det här upplevd stress till skillnad mot riktig fysisk stress, så är det ju att de hänger ju ihop, för att det är hur jag upplever det som påverkar min fysiologi. Hänger det ihop i så fall också med självförtroende och självbild och sådär, tänker jag? För att, jag menar, om du säger att du känner att ja, men jag klarar inte av de här kraven kanske lite halvtydliga också, och sen så är du en sån person som är så här supertrygg i dig själv, så här, ja, men vadå, jag duger som jag är, jag klarar det här bra liksom. Men någon som är mer osäker på sig själv, är det lättare att bli stressad då? Förstår du vad jag tänker? Liksom? Ja, det finns forskning som visar att det här med självkänsla spelar stor roll. Så att personer med hög prestationsbaserad självkänsla, som är där det är viktigt för dem att både de själva men framförallt andra tycker att de är väldigt duktiga och så, de är mer sårbara för
höga krav och den typen av stress. Vi vet också att erfarenhet, hur länge man har varit i ett yrke, spelar roll, för då vet man på något sätt att ja, det är mycket nu, men det, jag löser det. Så det är klart att det finns en massa saker som påverkar hur vi klarar av det här. Det forskningen kommer in på väldigt mycket nu, som jag också har forskat om, men då uteslutande på ledarskap, det är någonting som heter självmedkänsla, som handlar om hur jag förhåller mig till mig själv, särskilt i påfrestande situationer, när jag kanske känner mig svag eller otillräcklig. Att jag lyssnar på mina egna behov. Jag förstår. Mina fysiska signaler, kroppen talar ju om länge om vi är under stress. Ofta lyssnar vi inte när vi är stressade, för vi får det här tunnelseendet. Fast egentligen får vi signaler långt innan om liksom att vi behöver verkligen dra i bromsen. Och de som har hög självmedkänsla ger sig själva det de behöver, vilket gör att de håller längre. Mm. För de går inte över sina egna gränser. De säger ifrån. Mm. De ber om hjälp. Mm. Så att det är en väldigt skyddande personlighetsegenskap, skulle man kunna säga. Mm. Att man är snäll och kärleksfull mot sig själv. Mm. Vad fint. Har du kommit in några fler frågor som du skulle ta upp där? Eller? Har du sett skillnader mellan yngre och äldre i arbetslivet? I det här materialet så ser vi faktiskt att de enda skillnaderna är att yngre kan ha svårare att hantera integrering. Det är inte så att yngre i högre grad föredrar att integrera, som man kanske lätt tror. Utan däremot att de kan ha svårare med det, svårare med en fungerande gränskontroll. Och det tror vi har att göra med just kanske vana i yrket. Man kan ju vara ny i yrket, i arbetslivet. Eller att man kanske har en osäkrare anställningsform. Man är liksom svårt att sätta gränser om man liksom inte kanske sitter säkert. Men just yngre kan ha svårare med integrering. Annars är det, visar också internationell forskning, det finns inga egentliga utav de här demografiska skillnaderna med ålder, kön och så, förutom just bland separerade, att kvinnor som använder det som strategi för att hålla arbete och privatliv åtskilt inte riktigt klara det på grund av kraven i jobbet. Mm. Okej, jag tror vi stannar där. Jättetack till dig, Kristin. Mm. Tack själva. Tack. Och till alla, då kom ihåg att vara snälla och kärleksfulla mot er själva. Ja. Vi med oss. Tack för idag.